Så klockan är typ 10:30 nu eller någonting. Den är 10:46 och jag har precis duschat. Det här är rum två, Nadine. Jag väckte Nadja nu också. Och sen så ska vi äta frukost. Hon har gjort frukosten nere. Och sen så klockan 1 så skulle vi träffa Marcus. So yes, let's go up. Hello. Hejdå. Så nu ska vi dra. Kanske här, va? Vänta, vad ska jag? Nej, eller? Ja, alltså jag fattar, jag är helt jävla förvirrad. Jag blir förvirrad här också. Du har lite sådana här riktmärken. Jo, ja, vet jag, där bakom det där. Bakom, kan du se? Ja, där går nämligen en liten bro över där borta. Ja, ah, jag tror det var någon annan sånt där. Nej, det är så mycket människor att köra på. Det är så synd om det är så platta då. Det här. Här släpper vi Saluhallen eventuellt. Där går ju stanna nära. Yes. Vi vet inte riktigt ännu. Nu ska jag köra runt här bara. Ja. Ni ser här ungefär vad det är, va? Ja. Kanalen och så är det du bara går rakt? Ja, ni kan gå in där liksom. Jag tror att här är nog bästa stället att kunna stanna på faktiskt. Jag är väldigt awkward nog som att säga jag går med de här väskorna. Får man ens göra det? Får man gå in med väskor? Jag menar inte det för så här. Oh my god. Ja, nu ska vi gå rakt fram sen till höger, eller hur? Ska vi in här? Jag antar det. Svinga ner. Ja, men hur skulle vi mena det? Ska vi någon annan som försöker för ringa? Det får vi göra så. Alltså. Typ... alltså för oss spelar det ingen roll. Nej. Ja men, du får gärna guida. Hur länge har ni varit här? Vi var här igår. Nordstan, vet du? Ja, Nordstan. Ja, där. Vad fan är du på Nordstan? Men jag vet inte. Okej, hur? Alltså, jag har jävligt dålig nyhet. Nej, vad fan? Det är jävligt dåligt. Nej, vadå? Nej, du vet inte. Alltså grejen är, jag fick reda på typ för en halv eller 20 okay. Att jag ska ut typ 6 imorgon. Oh my god! Ja, exakt. Vad ska du göra? För jag har en jävla jul, ett julläger i, vet du
Har Lindesberg? No. Jag såg aldrig i skolan. Jaha, ja, jag vet inte fan. Här kommer du. Jag vet inte jag var. Jag tar flickan. Ja, du måste göra det. Nu är vi på gatan. På gatan, ja. Jävlar. Ja, men det är viktigt här. Filmer det här. Det är såhär när du filmar mig, såhär underifrån också. Har du på en zoom också? Det är fan ful! Oh. Okej, okay. Har ni någon aning om vart vi ska? Sitta leksaker. Mm. Oh, kan du ta några fina bilder här? Det här är ju SD. Ja. Det var språk. Ja, är inte de typ sämst, eller de typ? Jo, alla sämst. Det här är jämfört med. Här finns väl ljus, eller? Marstrand tänker jag på. Marstrand, ja, jo faktiskt. För men det är lite sjöfart i familjen kanske, nej? Vad sa du? Är det lite västkuststil? Jo, ja. Båt och så. Ja, jo, det är Marstrand på sommaren. Ja, det är trevligt. Ja. Jag har spelat där på, ibland på societéhuset och sådär. Har du det? På sommaren. Vad spelar du? Musik? Ja, som diskjockey då. Ja, DJ. Ja. Och nu ska jag, nu, det är därför jag är här nu, att jag spelar på på parklängd, ja. Ja, men det är ju inte det. Ja, så det brukar vara någon eller två gånger per månad. Du kör det hela tiden. Vad sa du? Du kör det hela tiden. Ja, så han, det vet han säkert vem jag är på principen, heter jag. Ja. Mm. Hej, man kan göra det lite, antingen kan man ju bo i så här värdfamilj, ja. Så kan man bo hos kompisar, det är det jag ska göra. Jag ska gå i Florida typ, där, oh my god, i Jupiter, jag vet vad det är, nej. Vadå fixa fick, nej det är helvete. Hela det här var, mm? Espresso house. Var det? Alltså där väggen är inte. Jaha. Så var det, ja. Nu märker jag jävla länge sedan. Mm. Oh my god, vad händer nu då? Jag gillar det sushi. Jag hatar sushi. Jag gillar sushi. Oh my god, hur kan du hata sushi? Det är den som är godast. Oh my god. Så nu är vi tillbaka här igen och det var ganska synd för att vi skulle egentligen sova över en natt till hos, eller en natt till, vi skulle sova över en natt hos Marcus. Sen fick han veta att han skulle på läger klockan 6 på morgon, så vi kunde inte sova över där såklart, men nu är vi i alla fall tillbaka här igen och vi hade ändå ganska kul. Vi var typ med han kanske 2 timmar. Vi typ käkade på Donken och sen så typ gick vi på stan, typ vi var typ bara 2 timmar, men ja, vi får ta igen, vi skulle ta igen igen på sommaren. Så det kommer ändå vara kul. Då kan vi göra en till vlogg där borta. Men i alla fall, det var typ allting vi gjort här i Göteborg. Och jag hoppas ni gillade vloggen ändå. Så får ni ha det så jättebra. Bye bye. Bye bye. Bye bye. It's your brain. I'm fancy, I'm so fine, I can't stand me. You just a nominee, baby, I'm a Grammy. I'm so hot, y'all better come fan me. Y'all chicks better listen for you, think about dissing. I got a crew of girls and we always on a mission.